Så, sitter jag här i bilen och vi ska köra till Ikea idag för att handla lite småprylar. Tänkte köpa lite glas och lite muggar kanske och någon tallrik. Och, men framför allt så måste jag köpa ett skohorn som jag länge tänkt köpa på Ikea, men som jag inte har liksom riktigt fått chansen att göra eftersom jag inte varit där. I vilket fall som helst. Vi sitter i Simrishamn och väntar på att köra. Vi ska bara hämta någon liten extra grej och sen så sticker vi. Den långa vägen till Malmö blir det. För att hälsa på en ny Ikea. Ja, då åker vi strax. Så, nu har vi kommit till Tomelilla och tankar på en bensinmack. Och som strax står där. Det går väl rätt så bra, det är lite snöigt och det är lite slaskigt och sådär på vägarna, men annars så går det bra att köra. Ja. Jag kan ju visa hur det ser ut lite grann. Om det syns någonting från den skitiga rutan här. Så det, så ser det ut för tillfället. I Tomelilla, här ute vid marken i alla fall. Än så mycket att se, men... jag visar det i alla fall. Ja, så här mycket snö är det i sjö bara. Känns inte så kallt, men... vinterlandskap, verkligen. Är det. Vi är halvvägs. Så ska man inte parkera. Ja, det är rätt stort. Det kan man väl säga. Helt klart. Ja, där är man på Ikea igen. Stora Ikea. Känns som det är alldeles för mycket folk för att det ska vara roligt. Jag råkade precis titta bort mot restaurangavdelningen. God. Nej, nu ska, måste jag visa. I sådana här lägen det märks att man har gått uppe till 2:30 på natten när man är alldeles för trött för att egentligen gå och handla på Ikea. Ja, den här soffan gillar jag inte. Så. Det får inte bli en sån. Vad kan det vara? Kan det vara en lösdagbar brygga utmärkt för servering? Så, nu har vi kommit fram till min favoritavdelning. Fåtöljeavdelningen. För här kan man sitta. Det är bekvämt. Nu ska vi se om vi hittar någon som ser bekvämt ut. Nej. Ja. Mm. Ja. Den är oerhört ful. Men det är säkert jättebekväm. Varken bekväm eller snygg. Jag tar den. Jag tror jag tar den. Efter många om men så är jag äntligen kunnat bestämma mig för vilken sorts stolstyrning jag ska ha. Och det blev... den modellen blev det. Jag är nöjd. De är fina. Man kan väl inte undgå. Jag känner mig rätt matt. Nu börjar man tröttna på att bära omkring på alla sina grejer. Min danska som pratar. Högtalarsystemet. Ja, det här skulle man kunna kalla slutspurten, fast det känns mer som ett maratonlopp. På sätt och vis. Det är så långt.
Så ser det ut när man kommer fram till det öppna. Vi bara kommer fram till kassan. Nu kommer alla de där grejerna som man gått förbi, som egentligen tänkt att man, ja kanske, men som man skiter i liksom att ta. Nej, de liknar ju varandra allihopa ju, egentligen. Alla IKEA. Så ja, då är man hemma efter en lång dag på IKEA. Efter vi hade varit där så brydde jag mig inte om att filma någonting mer. Så vi gör det nu istället. Först då tog vi bilen och körde förbi Sjöbo. Och sen så fortsatte vi hela vägen till Simrishamn. Och där väl så steg jag på bussen nästan direkt och åkte upp hit i Kristianstad. Och sen fick jag gå hem eftersom det inte kom någon stadsbuss. Så det var lite jobbigt, men nu har jag i alla fall alla mina grejer hemma och jag hoppas att det ska funka bra med mina nya stolstynor och mina glasmuggar och ja, muggar köpte jag inte, men jag köpte lite annat. Så ja, det var min dag på IKEA i alla fall. Det var jobbigt, men det var produktivt kan man säga. Okej, lägga på. Okej, godnatt.